Hej och välkommen till en business briefing. Det här är en ganska kort affärspresentation om möjligheten som Nu Skin Enterprises erbjuder. Mitt namn är Per Nyqvist, jag som kommer guida dig igenom den här briefingen. Jag är 30 år gammal och just nu befinner jag mig i ett soligt sommarstockholm. Det jag vill tala om innan vi drar igång här är att den här briefingen, den personen som har visat det här för dig, antingen du sitter och lyssnar här hemma eller någon annanstans, så är det så att den här affärspresentationen är till för dig. Så mitt tips är att under den här tiden verkligen ta dig en funderare på, för du kommer få se ett verktyg, ett affärsverktyg. Ta dig en funderare på vad det är du vill ha mer av i livet. Vad det är som kanske idag begränsar dig. Vad det är för saker du vill göra mer av, ifall det är tid eller pengar. Men fundera väldigt mycket på dig själv och din egen situation. För ibland i livet är det så att vi funderar mer på andra saker och vi glömmer bort oss själva. Så jag vill att du kommer in i en känsla av att faktiskt fundera på vad det är du vill ha. Och sen utvärdera ifall det här kan vara ett verktyg för dig. För att dra lite kort min egna story och varför jag börjar den här introduktionen med att säga så, är för att jag själv var i en situation. När jag fick se den här affärspersonen första gången så var jag 27, skulle fylla 28. Och min bakgrund är att jag har växt upp i en rätt vanlig familj. Och jag hade känsla redan sedan jag var liten att jag ville ha mer. Jag sökte redan i tidig ålder en känsla av frihet. Jag gillade att segla och göra väldigt mycket roliga saker. Jag kände väldigt tidigt i livet att okej, hur kommer det bli när jag blir äldre? Och just känslan av att vara fast, att vara låst på en plats i livet där jag behövde gå till ett jobb, för jag tittade mycket då på de som var äldre. Så jag hade en känsla av mig, en lite krypande känsla i magen av att jag ville ha den här friheten att kunna göra saker som jag ville göra, när jag ville göra. Så jag började leta efter en möjlighet. Och jag var i tidig ålder så var jag i en kort period i mitt liv i röjdykardivisionen i svenska försvarsmakten. Det här är ett litet elitförband, och det jag lärde mig under den korta tiden, det var att vi har så mycket mer i oss. Vi människor klarar av mycket, mycket mer, både fysiskt och mentalt. Så att efter det så var det ännu mer klart för mig att jag visste att det fanns någonting större. Så jag letade och letade, men då kan ni tänka er då att det gick väldigt många år och jag hade inte hittat mitt verktyg. Jag hade provat på både drivna egna företag och hela tiden sökt efter att göra någonting för att jag skulle kunna bli fri. Jag fick se den här affärspresentationen och då var det i en källarlokal och jag hade aldrig sett företaget, aldrig provat produkterna, aldrig jobbat med network marketing innan. Så att för min del så var det så, jag hade ingen trust alls. Jag visste inte ifall jag kunde göra det här. Jag visste absolut inte ifall det var värt det. Jag visste inte ens ifall det stämde det som han som presenterade pratade om. Det jag hade i mig var just att jag visste vart jag ville i livet. Jag visste vad jag ville ha mer av och tänkte väldigt mycket på det här. Och därför hade jag ju ett sug att verkligen undersöka vad det här kunde betyda för mig. Så det är mitt tips. Så nu vet ni lite mer om mig. Och idag, 2,5 år senare, så är det här, har det här blivit min största passion i livet. Att nu verkligen kunna hjälpa folk att se vad det här kan göra för ett liv. Jag har idag en passiv inkomst, en internationell business. Och jag är faktiskt överlycklig att jag tog mig titeln ordentligt på det här. Så vi kör igång. De här punkterna som du ser här, det är anledningen till att du tittar på den här presentationen idag. De som jobbar med den här affärsmöjligheten har förmånen att få välja vilka personer du vill ha i ditt team. Vilka du vill jobba med och skapa framtid tillsammans med. Så därför tittar vi efter en unik klick människor. Personer som är öppna för att titta på nya idéer. Personer som är villiga att lära sig någonting nytt. Ibland kan det vara så, vi är duktiga på det vi gör idag. Vi kanske vill gå vidare och göra någonting annat. Men det är rätt tufft att lära sig någonting nytt. Så vi letar efter folk som är coachable, trovärdiga, beredda att agera. För vi kan ha väldigt många idéer och vi kan ha ett sug att göra någonting större. Fast vi behöver också ta en action. Att vi behöver göra vårt jobb för att kunna få ut någonting bra. Det finns ingenting som kommer gratis. Så det här är personen vi letar efter. Och några av de här punkterna, eller alla, sitter du på för att du tittar idag på den här affärspresentationen.
kollar vi då på vad jag kommer visa idag. Jag kommer prata om, om vi ser den här kvadranten, här ser ni balansen mellan tid och pengar. Och kollar vi på kvadranten längst ner till vänster, just att vara anställd. Jag har själv varit anställd och där är ju en kvadrant där vi, det är oftast vi har lärt oss. Vi går i skolan, vi lär oss att få en utbildning så att vi kan få ett jobb, få betalt. Här har vi lite dilemmat att vi lägger en del tid för att få en viss summa pengar. Vi har en aktiv inkomst. Ifall vi inte är på jobbet så får vi inte pengarna. Vi bygger inte upp ett värde. Ifall du sitter på ett jobb idag och du tjänar väldigt mycket pengar, att du har pengar, men ifall någonting händer eller att du inte vill göra det här längre eller någonting sker, du kanske får sparken, så har du fortfarande inte byggt upp något, så pengarna kommer inte in. Traditionellt företagande, där är det ju så att då har vi tagit steget, vi har kanske lärt oss ett yrke och vi känner att vi vill stå på egna ben, bygga upp något för oss själva. Och det är fantastiskt, det är underbart att driva eget företag. Det vi kan komma ihåg på den här biten är att det kan ibland bli så att vi lyckas. Vi har fått omsättning, vi tjänar pengar, fast tiden räcker inte till. Vi behöver vara på plats, vi behöver ha kontroll på våran business. Det jag kommer prata om idag, det är det längst upp till höger. Här pratar vi om att bygga upp ett företag. Bygga upp ett företag med leverage. Ett företag med leverage som vi kan bygga upp och göra det här stabilt så att det växer utan att du är på plats. Och det här är någonting som gör vi det här rätt. Bygger vi upp en business på rätt sätt så har vi någonting som kallas passiv inkomst. Att din inkomst kommer in trots att du inte är på plats. Att du kan ha balans både mellan tid och pengar. Och det här är någonting vi oftast kan gå runt och drömma om. Tänk att ha både pengar och tid. Det är väldigt många människor som drömmer om det och vi pratar om just då frihet. Och det var ju det jag letade efter, just att ha frihet. Och självklart behöver vi då göra ett jobb. Skillnaden här är att gör vi rätt jobb så gör vi jobbet en gång. Så när jag såg det här så såg jag okej, nu kan jag egentligen gå in med mitt driv, med min längtan efter att bli fri, gå in med full passion. Och det jag insåg var att jag behövde investera min passion och min kraft. Jag behövde inte investera massa stora summa pengar. Så att det här var en stor fördel. Att kunna börja bygga upp en affärsbusiness. Dessutom kunna vara kvar som anställd. Jag jobbade fortfarande fulltid på natten dessutom. Men byggde några timmar i veckan upp min förmögenhet vid sidan av. Deltid. Och det är en styrka som är enorm. Så att det är den biten vi kommer att prata om. Det här är en briefing. Vi kunde prata väldigt mycket om det där. Du får ta det med den som bjöd in dig. För att kunna bygga upp ett företag som där vi kan ha leverage och ha alla de här bitarna, så behöver de här fem punkterna vara på plats. Du behöver ha en trend. En trend, alltså det finns någonting som folk lägger sina pengar på i samhället. Och idag kommer vi prata om en megatrend. Samarbetspartnern, jätteviktigt. Att ha en samarbetspartner som verkligen, ett partnerskap går ut på att går det bra för dig så går det bra för din partner och vice versa. Så vi kommer granska samarbetspartnern. Produkterna, jätteviktigt. I dagens läge, det är inte intressant att ha en bra produkt eller någon produkt som är lite, skiljer sig lite bättre från andra. Utan vi behöver ha produkter som är unika, som är totalt unika. Tänk dig känslan ifall du var den enda som sålde vatten i öknen. Där börjar vi prata om att vara helt unik. Kompensationen. Idag kommer vi att prata om en kompensation, just att ha passiv inkomst. Att jobba för någonting, jobba med en add-on business, bygga på någonting. Att veta det du har byggt upp. Du kan knappt veta vad du tjänar, för att det är någonting du får betalt för resten av ditt liv. Bygga upp en passiv inkomst. Timingen för hur det ser ut i världen idag och hur timingen är med den här affärsmöjligheten. Kollar vi då på första punkten, trenderna. Och här är lite mitt tips, är att tänka efter lite hur du har det. Först med dig själv, men även personer som du möter i samhället och även kanske nära vänner. Hur det ser ut med den ekonomiska trenden. Det finns väldigt många idag, jag märker det här dagligen i samhället. Det är väldigt mycket människor som kanske inte direkt, men under ytan så finns det en oro. Frågar vi människor om hur är det, så är det ofta att ja, det är bra. Men när vi tittar lite under huven så är det väldigt många människor som känner att
Nej, jag jobbar för mycket, jag får mindre betalt, jag har inte tid med min familj, jag står fast, jag utvecklas inte. Och det kan vara väldigt mycket press, finns företaget kvar och så vidare. Så att den här klassiska sektorn här med att ha ett jobb för trygghetens skull ser inte riktigt ut så längre. Så det här är en ekonomisk trend som sprider sig, och speciellt nu i Sverige är det väldigt många människor som behöver hjälp att få titta på något annat. Så i mitt fall, jag började nästan få panik. Jag var 27 år, hade letat väldigt länge, och jag kände liksom, vad finns det där som är för mig? Jag är jätteglad att den personen som tog sig tid att visa det här för mig. Så tänk dig lite hur det ser ut, vilka du känner som sitter i den situationen. Den andra trenden, om vi tittar på, binder ihop det här. Det finns alltså mycket människor som letar efter en affärsmöjlighet som kan antingen ge en liten extra inkomst eller göra någonting jättestort. Det finns olika behov. Och då tittar vi på trenden. Vad är det människor vill ha ute i världen idag? Vart strömmar pengarna? Och tittar vi på en av de största megatrenderna just nu, så är det just hälsa. Välmående, anti-aging. Och där kan du fråga dig själv, känner du någon som vill leva friskare och längre? Och kommer det vara så i framtiden? Det här är väldigt viktigt när vi tittar på trender. Vi kan ha en trend som är het idag, men vi behöver förstå, ska vi bygga upp ett företag på lång sikt som är stabilt för resten av ditt liv, så vill du veta, kommer folk även om 20 år vilja vara friska, leva längre, må bättre och även se bättre ut? Och där det är en lite ledande fråga, fast det är så det kommer se ut. 2025, som det står längst ner, förväntas den här marknaden omsätta 1 biljon. $1. Och då tittar vi på den här siffran är ungefär dubbelt så mycket som det ser ut idag. Så att ifall du tycker det är en stor trend idag, så kommer det öka. Så där kan vi titta lite hur det ser ut i, där du bor, eller hur det ser ut med just tidningsartiklar inom den här trenden. Vad folk pratar om på fest eller vart man är. Just den här biten är någonting som snurrar i folks huvud hela tiden. Och folk är beredda att göra väldigt mycket konstiga saker inom den här trenden. Så att det finns väldigt mycket pengar här att hämta. Och vi är i 2014. Och mitt tips i början var, tänk nu på vad det är du vill ha. Att där du står idag i livet, att placera sig idag framför en sån här enorm våg som sköljer nu över hela världen. Det är ett väldigt smart val att placera sig framför en sån trend. Och tittar vi på det här med network marketing, hur världen har förändrats väldigt, väldigt mycket de senaste åren. Om vi tittar på det här med nätverkande, hela världen har blivit ett enda stort nätverk. Social business model, som vår industri kallas, det ökar hela tiden. Och i dagens läge, att connecta med människor, titta Facebook, hur många känner du som har Facebook? Det här har spridits mun till mun över världen. I dagens läge att connecta med folk i andra länder, i andra världsdelar, det är fullt normalt. Och att ha det här, den här trenden, att använda den trenden i att bygga business. Att connecta med duktiga partners som är bra på att connecta med duktiga partners, så att du får en organisation som växer av sig självt globalt. Det här är en fantastisk trend att dra nytta av. Samarbetspartnern, här har du en av dina viktigaste hemläxor för dig själv, att granska New Skin Enterprises. Som jag sa, jag hade aldrig hört företaget, jag hade ingen trust för det. Och det var ju min uppgift att ta hjälp av folk som kunde någonting om att analysera ett företag. Och det jag kan nämna här, vi pratar om 53 marknader. Och vad det betyder för dig är att en partner som idag redan har öppnat upp handel, distribution, allting finns på plats i de här länderna. Så att för dig att jobba lokalt, men även kunna connecta med människor i andra länder som kan bli kunder och partners, det är en fantastisk möjlighet att ha det serverat på ett silverfat. Kollar vi lite med tajmingen och rekordtillväxten, vad som talar för nu, den här 28 år 2012, företaget startade 84, 2012 omsatte nu sin $2.2 miljarder. Ett år senare $3.2 miljarder. Alltså 1 miljards ökning på ett år. För vi pratar om $5 miljarder nu inom en väldigt snar framtid. $10 miljarder 2020.
2020, det är om 6 år, 10 miljarder dollar. Så där kan du göra lite funderingar på vad det skulle betyda med en sån tillväxt för dig ifall du gjorde ett jobb och bygger ditt nätverk nu. Dan & Bradstreet, det är ett företag som ratar kreditvärdighet på andra företag. Nu ska ni ha 5A1 och vi pratar över, ni får kolla upp mina siffror, det blir en hemläxa, men över 18 år i rad, ett företag som har den kreditvärdigheten. Forbes rankar nu som det topp 100 mest trovärdiga företaget, topp 5 av midcap. Business Awards, vi kan kolla på Stevie Awards. Där kan ni gå in och söka och se vad Nuskin har fått för utmärkelser, både på produktbiten men även företaget. Så titta på vad den här partnern vill göra för sina partners. Det är det viktiga. Och det var det jag förstod. Jag förstod att okej, de här gör allt för att det ska gå bra för mig. Och det är en väldigt, väldigt, väldigt viktig start ifall du ska bygga upp ett företagande i dagens läge. Och det jag såg med det här, det var ju att okej, jag hade velat ha haft ett eget företag. Fast oftast har jag blivit begränsad av att kunna skapa alla saker själv ekonomiskt och så vidare. Så såg jag då här, okej, ett företag som i 30 år har förberett allt det åt mig. Så att jag har en raketstart. Sen behöver jag göra ett hårt jobb självklart. Men att ha det som start, det var någonting som tilltalade mig väldigt mycket. Den här biten. Jag växte upp i Kenya. Mina föräldrar jobbade utomlands och jobbade med att hjälpa andra personer som har det lite svårare. Och när jag såg det här och undersökte det så blev jag väldigt imponerad av företaget. För jag förstod att företaget gjorde allt för att hjälpa oss att bygga upp företag och få ut produkter som hjälpte människor med hälsan. Men även de här projekten som hjälper människor som inte kan titta på en affärsmöjlighet eller vad de ska ha för produkter. För det enda de tänker på är, kommer jag ha mat i magen? Kommer jag överleva dagen? Och då tog Nuskin fram Nurse the Children 2002. Och då, det här programmet tog fram ett matpaket. Som är ett matpaket med forskning från Nuskins forskare. För barn som har undernäring och svälter. Och det här matpaketet är en produkt. Så det här är någonting som jag kan köpa. Men istället för att jag äter upp dem så är det barn då i Afrika som får det produceras på plats. Men det här är någonting som vi kan promota i vårt nätverk. Jag har ju partners som också brinner för det här. Och självklart är de delaktiga och de har partners och de har partners och de har partners. Och sen även folk, kunder, som säger, men självklart, jag älskar de här produkterna. Det är klart jag vill slänga med en sån här matpaket också. Så att som enskild individ, ifall du brinner för att hjälpa folk, här kan du starta någonting som fortsätter och fortsätter. Och det här är väldigt intressant. Så undersök det där projektet. Force for Good. Det är en välgörenhetsfond där vi har en epokserie. En produktserie. Där 25 cent från varje såld produkt världen över går till den här fonden. Så att Force for Good kan gå in där det behövs. Barnhem, sjukhus, köpa upp regnskog. Väldigt många olika saker. Så titta på det här. Och jag såg det här som att okej, jag förstod. Att ifall jag gör någonting stort med den här affärsmöjligheten. Det är frivilligt. Men ifall jag gör någonting stort så har jag också hjälpt väldigt många människor på de här planen. Så att för mig blev det ett ansvar att tjäna stora pengar med Nuskin. För ju mer pengar jag tjänar, ju mer har jag också gjort gott för världen. Ibland kan det vara så att vi lever kvar i att det är fult att tjäna pengar. Här blir det tvärtom. Ifall du säger att du vill göra en bättre värld. Ja, då blir ditt ansvar att faktiskt tjäna väldigt mycket pengar. För då har du gjort ett ordentligt jobb och påverkat och hjälpt väldigt många människor. Tittar vi på samarbetspartnern. Nu går vi in lite här på produktbiten. Det här är ingen produktgenomgång. Men för att du ska förstå businessmöjligheten och styrkan i att ha produkter som har världsklass. Att Nuskin kan ta fram det på grund av att de lägger pengarna på forskningen. Vi pratar om 75 heltidsanställda forskare av världsklass. Vi pratar om ett samarbete med 150 forskare, 25 olika universitet. Dessutom har de ett vetenskapligt expertråd. Där ordförande, det är Carl Jurassi, det är han som tog fram p-pillret. Och det här vetenskapliga rådet, det är de tyngsta personerna handplockade ut i världen. Och de tittar på, vad gör Nuskins forskare? Hur ser forskningen ut? Så att det är ett ytterligare filter. Det var så jag såg det.
Och då förstod jag, okej, så när de här produkterna släpps, kommer ut i produktkatalogen, jag själv kan använda dem och känna effekten, och då kan jag självklart rekommendera produkterna till folk som jag bryr mig om. Då förstod jag också styrkan i hur pass bra de här produkterna är. Och det blev ännu lättare för mig då att få trust. Så där kan du undersöka forskningen. Nu kommer jag in på någonting som är... Här kan du behöva ha lite öppet sinne. Och det jag, när jag såg det här, det jag satt och tänkte var så här: okej, tänk om det här stämmer. Om det han säger just nu på presentationen stämmer, ja, då kan jag verkligen inte hålla mig ifrån det här. För det jag pratar om nu är att Nuskin Enterprises köpte upp ett företag som heter LifeGen Technologies. LifeGen Technologies har forskat över 30 år på vad händer i våra gener när vi åldras. Vad händer med vårt genuttryck? Och våra gener är det som styr hur vi människor är. Det är de som ger signaler till cellerna. Och då tittade de på, med ett genchip, tittade de på en ung persons gener som ni ser längst till vänster. Då såg genuttrycket ut på ett visst sätt. Sen såg de en äldre persons gener, att genuttrycket såg annorlunda ut. Och då tänkte de, okej, vad kan vi ge för näring till de här generna? I princip, vad kan vi ge för mat till generna? Så att de blir glada och pigga igen och börjar uttrycka sig som ungdomliga gener. När jag hörde det så tänkte jag så här, okej. Så att då har vi alltså en teknologi som kan ta fram produkter som går på källan till åldrandet. Inte att vi fixar någonting quick fix, att vi slätar över en rynka eller fyller ut den eller tar en Red Bull för att känna oss piggare. Utan jag förstod att okej, vi kan alltså backa åldrandet i princip. Age lock. Och då tänkte jag, ja, är det någon där ute som vill ha det här? Jag visste att jag ville ha det. Jag ville ha det på väldigt många plan. Och jag förstod att det finns en hel värld som står i kö efter den här teknologin. Det vi pratar om idag just med AgeLock, det här är ett paradigmskifte. Lite för att du ska förstå styrkan i affärsmöjligheten. Det kommer ske inom en framtid när vi tänker, tänk när vi inte använder AgeLock. Precis som det har skett med väldigt många andra saker i världen. Jag brukar ta det som exempel att förr i tiden så dog väldigt många kvinnor under förlossningen. Och det var på grund av att läkarna visste inte att de behövde tvätta händerna innan. Vi hade inte koll på det här med bakterier. Och idag, ifall jag skulle fråga dig hur det skulle vara ifall vi inte tvättar händerna innan en operation eller en förlossning. Det skulle ju kännas jättekonstigt. Man säger, ja, men hur kunde man inte veta det? Precis så kommer det vara med AgeLock. Tänk dig när vi inte använde AgeLock. När vi hade produkter som inte gick på genuttryck. Alltså stöttade våra gener. Utan att vi la på någonting som bara var en quick fix. Det här var någonting som jag inte ville stå utanför. Och därför grävde jag vidare och provade just AgeLock-produkterna. Styrkan här med Nuskin är att Nuskin jobbar utsida in och insida ut. Så det finns AgeLock-produkter idag. Både för utsidan. Och sen har vi AgeLock-produkter för insidan. Dessutom har vi vårt sortiment. Vi har ju nu sedan funnits i 30 år. Så att alla produkter som människor använder. Vi pratar om hur många känner du som duschar, borstar tänderna, använder deo, raklödder, fuktighetskrämer och så vidare. Men här har vi produkter som då är tagna från de här forskarna. Så att det är världsklassprodukter som förändrar folks hälsa på väldigt många olika plan. Så undersök det här och se till att du får prova produkterna. Till vänster har vi en biophotonic scanner. Där vi kan scanna personer och se hur deras celler mår. Vad de har för antioxidantvärde. Och sen då välja att göra en förändring. Att en person har ätit antingen våra kosttillskott. Och sen 3 månader senare titta på, okej, hur ser antioxidantskyddet ut nu? Så att, bara för att förstå affärsmöjligheten, att kunna ha någonting i ditt företagande som kan bevisa att dina kosttillskott funkar. Det är världsklass. Att kunna visa före och efter. Samma sak med AgeLock-produkten till höger för ansiktet. Där kan vi också göra en demonstration på bara några minuter och se en skillnad. Och det här öppnar upp både för nya affärspartners som förstår, okej, det här funkar. Jag ser verkligen en skillnad i ansiktet. Det här finns en stor möjlighet och det här kommer ju spridas över hela världen. Och även för kunder som känner, gud, det här blev jättefint, jag fick bort rodnaden från akne eller att det såg fräsch ut. Okej, jag vill veta mer om produkterna.
Fantastiska verktyg. AgeLock då. Som jag nämnde, paradigmskifte. Det här är ett blockbuster brand. Det här är ett över ett $1 billion brand som har startat. Det är det jag vill tala om i den här presentationen just för dig som lyssnar för första gången. AgeLock har precis kommit. Vi har skrapat på ytan. De produkter du ser där, se till att prova dem. Det finns för kroppen, body galvanic, då pratar vi celluliter, bristningar, väldigt många olika saker som händer när vi blir äldre på kroppen. Googla där och titta vad det finns för marknad. Ansiktsmaskinen Galvanic Spa, Transformation-serien för ansiktet, vann Stevie Awards 2011, 2010 som världens mest innovativa produkt. Till höger min absoluta favorit R-Square, som påverkar gener som styr våran vitalitet, våran kraft, våran power, våran sexuella drift, våran mentala förmåga. Fantastisk produkt. Så ta dig en kik på det här. Och det här är bara starten. Transformation har jag pratat om. Se till att prova, få se resultat. Och tänk hela tiden nu, hur många människor är det som letar efter saker som verkligen funkar? Om vi tittar här till vänster, just den här trenden att ha saker hemma. Hur många känner du nu som börjar faktiskt köpa små prylar som de vill ha i hemmet? Det finns väldigt, väldigt, en väldigt stor trend på den biten. Och nu när vi pratar om nuskinsprodukter som kommer ut med många hemmabruks gadgets som verkligen funkar, som gör en enorm skillnad. De som har dem hemma, de kommer prata och det är vänner på besök och det sprids mun till mun väldigt fort. Så det här är en marknad som vi har väldigt mycket att hämta på. Kommer vi in här då på produktlanseringarna. Det Nuskin gör väldigt smart, för dig som lyssnar nu första gången, kommer in. Det spelar ingen roll egentligen när du startar, för Nuskin kommer alltid ha en ny AgeLock-produkt i pipen. Just nu ligger en produkt som heter Theonite. Jag kommer nämna lite om den. Men när Nuskin kommer ut med en produkt, tänk dig lite som en, när du har en liten kattunge så har du en sån här tuss som du har i ett snöre. Lite samma sak, att när Nuskin kommer med en produkt så är det inte bara så, nu är produkten här. Utan de talar om, den kommer komma här framme. Så att vi har någonting att jobba mot. Så du vet, det kommer en ny fantastisk produkt som öppnar upp dörren för väldigt många nya människor. Det kanske är en viktprodukt som då på, som öppnar upp för många personliga tränare eller en annan målgrupp. Så att vi har något att jobba för, bygga upp en organisation mot den här lanseringen. När den produkten släpps, så släpps den under en kort tid. En limit time offer. Efter det så stängs det här. Och då så talar de om, okej, nu har vi 6 månader på oss att jobba med det vi har, bygga upp, så att de har chansen att jobba mot nästa LTO. Och sen så, efter en tid så släpps den för gott och för hela marknaden. Och då är det redan, har redan byggts upp. Det finns redan en kraft bakom det. Det byggs en hype. Mun till mun är redan igång. Och det här, du ser siffrorna, första LTO, $17 miljoner. Några år senare, $550 miljoner. Så du ser kraften i det här att jobba med de här LTO:n. Och det här är helt unikt. Det här är någonting som är helt fantastiskt i företagande. Och den här möjligheten är för alla som ser till att ta tag i den här affärsmöjligheten. Så att $550 miljoner som vi ser där sist. Och den produkten under den LTO:n, det var den här. Transformation 90. Och det här får du ta med den som bjuder in dig. Men mitt tips är att förstå vad den här produkten gör och förstå vad den kommer göra för marknaden, hälsobiten, men även som affärsmöjlighet. Vi pratar om en transformation-kur som under 90 dagar hjälper kroppen att förändra sin body engine. De stöttar generna, alltså det är kosttillskott som stöttar generna som styr vår metabolism. Och där är det bara att tänka, det spelar ingen roll, det har inte bara med att ifall personer är överviktiga. Jag såg ju den här produkten, nu började prata om den, och jag förstod ju självklart vill jag ju ha en yngre metabolism. Alltså bättre fettförbränning, muskeltillväxt och så vidare. Nu ser ni inte mig, jag är inte med på bild, men jag är inte jätteövervikt och aldrig varit det. Men för mig, det här var ju en av de mest fantastiska produkterna som nu ska ha släppt och förändrade jättemycket för mig. Och det finns en sån stor marknad. Så att första gången det verkligen finns någonting som fungerar på det planet. Och tar vi då kompensationen. Kommer vi in här mot det. Och
att det finns en sån stor affärsmöjlighet, det är på grund av, som du ser högst upp, så här har det sett ut i väldigt, väldigt, väldigt många år i samhället. Att ett företag tar fram produkter och sen är det lager, sen är det distribution och så vidare. Sen är det lager igen, sen är det lokal distribution, marknadsföring, sen ska det ut i butiker. Butiken ska tjäna pengar, personalen och så vidare. Till slut betalar slutkonsumenten. Och det konsumenten har betalt, det är alla de här mellanleden. Så produkten görs oftast med väldigt, väldigt dålig kvalitet. I dagens läge så ser det annorlunda ut tack vare att vi kan handla på internet. Tack vare att vi inte är beroende av den här reklamen längre, utan vi lyssnar gärna på vad har folk att rekommendera mun till mun. Så att ett företag som nu ska nu ta fram produkter lägger pengarna på världsklassforskning så att produkten förändrar folks liv. Och direkt från nuskinslager så kan då vi få ut den här produkten till slutkonsument. Och där finns det en stor summa pengar att hämta. Och där är frågan då, vad ditt varför är. Vad det är du skulle behöva. Är det en liten extra inkomst eller är det någonting mer? Och skulle du känna då att okej, jag skulle faktiskt vilja göra en förändring. Och då är det ju så att vi har ju alla ett nätverk. Vi känner människor, och känner vi inga människor så kan vi lära känna människor. Och då handlar det om att vara partner med Nuskin. Och sen lära sig och sen lära ut principerna till andra. Så att fortsätta sitt vanliga liv, att ha bestämt sig av fokus. Men att samtidigt som vi nätverkar med människor, när vi känner, när jag märker att jag träffar någon som det här var en underbar person, då har jag möjligheten att ge den även en chans att titta på det här. Jag menar, jag har många gånger suttit och hjälpt folk med allt från kärleksbekymmer till träningstips. Nu när jag sitter och fikar med någon, finns det ett behov så kan jag också hjälpa dem med att få möjlighet att kanske förändra sitt liv totalt med den här affärsmöjligheten. Så det är fantastiskt att kunna nätverka på det sättet. Känner en person, och ifall du känner det, att okej, det här är någonting för mig, då finns det en plats för alla. Vi kan sätta igång människor som har ett behov av att tjäna lite extra pengar. Att tjäna, det här är jättehärliga produkter, de här kan jag få ut och tjäna en extra slant. 3 000, 4 000 olika vad folk har för behov. Var en distributör. Sen har vi då personer som känner direkt eller efter ett tag, när de tyckte det där var kul och har varit distributörer, jag vill bli executive, jag vill börja komma upp nu i högre nivå och faktiskt tjäna mer pengar. Tjänar över 15-10 000 i månaden och upp mot 20, okej, då behöver vi bli executive. Då behöver vi ha en omsättning. Och det här kan jag nämna, det här får du ta på en uppföljning, men en omsättning för en executive, alltså att ha ett fungerande företag, folk handlar från nätet och du kan även sälja direkt, men omsättningen du behöver ha för att vara en fungerande executive är ungefär 30 000 kronor. När jag hörde det, jag har ju hållit på att driva in företag och liksom 30 000 kronor i månaden omsättning, det är inte mycket. Speciellt inte när vi har produkter som vi får ut mun till mun av den här klassen. Och nästa steg då, okej, det var ju trevligt att vara executive. Hur känns det nu att hjälpa andra att göra detsamma? Att gå från distributör till executive. Hjälpa dem att få skapa sin omsättning. Och här kommer vi in på att kunna bygga stora organisationer, kunna skapa en förmögenhet, att få den här friheten. Och det är inte alla som kanske ser det från början. Det kan vara att börja som distributör och sen se det senare. Det kan vara olika, men var medveten om att det finns olika val. Och det här är bara att gå igenom med den som bjöd in. Tittar vi då på kompensationsplanen, som jag sa, okej, du har blivit executive. Nu pratar vi här för personer som vill göra någonting större. Vill börja tjäna mer pengar. Och det tips jag kan ge är att tänk i huvudet nu. Hur mycket pengar skulle du behöva ha i passiv inkomst? Alltså pengar som kommer in varje månad för att du skulle kunna känna dig mer fri. Mer fri. Och fri, det kan ju vara ekonomisk frihet. Ifall du visste att du hade pengar som täckte ditt boende, mat, nöjen, resor, de sakerna som du har. Ifall din passiva inkomst täckte det och du behöver då inte gå till ett jobb, då är du faktiskt ekonomiskt fri. Och ofta är den här summan mycket mindre än vad vi människor tror. Summan att bli ekonomiskt fri är ofta så mycket mindre, men folk tror att den är större och därför gör
De har inte ens ett försök att bli ekonomiskt fria, utan är kvar i ekorrhjulet. Och att bli executive, att kämpa, vara rookie, lära sig att bygga upp den här omsättningen, ha en omsättning på 30 000 och sen hjälpa andra tills vi har hjälpt 4 stycken att göra det samma som oss. Då ligger vi på en snittinkomst där mellan 22 och 30 000. Vi har en rubyplan, därför jag nämner lite luddiga siffror. Vi har en rubyplan där vi kan lära oss att tjäna 30 000, att ha 4 partners och komma upp i den siffran. Och det kan vara ett första bra steg att känna, okej, det här är ju verkligt. Det kommer ju faktiskt in pengar. Jag har jobbat på nu, lagt mycket pension i det här, men det funkar. Okej, 4 personer, byggt de här organisationerna, det har mognat. Och då gör det en gång till. 4 till. Och den resan, då har du trust, du har förtroende. Du har träffat ägarna till företaget. Du har förstått mycket mer vad jag gör. Du tjänar dessutom pengar. Många människor kan där faktiskt säga upp sin chef. 4 till då. Och sen, varför inte 4 till när vi ändå håller på? Det blir något som heter Blue Diamond. Det är när vi har 12 partners. Snittinkomsten för en diamond ligger runt 90 000 i månaden. Snittinkomsten för en blue diamond ligger runt 350 000 kronor i månaden. Och det här vill jag tala om. För här kan det oftast bli just med network marketing. Många, de flesta, de signar upp med ett företag. Och sen tror de att det är ett lotteri. Och att de ska bli blue diamonds på 2 månader och vara miljonärer. Det är tyvärr inte så. Eller tyvärr, det är bra att det inte är så. För det här handlar om att vill du göra det här stort så kommer du lära dig ett nytt yrke, ett nytt profession. Skillnaden är att vi har fördelen att vi bygger ut något passivt. Att vi gör det en gång. Men det är fortfarande någonting vi behöver göra. Så att det är någonting vi behöver vara medvetna om. Vi brukar prata om att 1 år för att bli lönsam. 3 år för att tjäna bra pengar. 5 år för att bli förmögen. Och 7 år för att bli världsklass. Och jämför vi det med annat som finns i livet så är det ju inte många år. Men vi behöver vara medvetna om det. Det här är någonting som vi behöver bygga upp. Och affärsmöjligheten här. Att börja lokalt. Det här är fantastiskt. Att kunna börja lokalt. Lära sig på plats av de personer som finns där för att stötta dig. Och hjälper dig och komma ihåg och varför du började. Och fortsätta och börja prata med människor. Men sen att ditt nätverk sprids. För personer känner folk som bor i andra städer och i andra länder. Någon i Tyskland känner någon i UK som börjar jobba. Någon där har en faster i Frankrike som fick se produkterna och vill sätta igång och göra det här stort och så vidare. Du kan dessutom åka till länder och jobba aktivt. Du kan åka till Australien och jobba aktivt ett halvår ifall du ska känna för det. Det här är en affär som är just att den är global. Men du kan börja lokalt och lära dig och sen öka ditt nätverk. Fantastisk möjlighet. Jag älskar ju att dyka och segla och roliga grejer. Jag är inte jätteförtjust i Sverige just på där senhösten och vintermånaderna. Och det är skönt att jag har inget kontor jag behöver gå till. Jag har inga lager jag måste vara på plats och inventera. Utan jag har min business på fickan. Min business är i princip mina öron. Jag har 2 öron, lyssnar på människor, sen har jag en mun. Och sen har jag en fantastisk partner som finns i de här länderna. Så det är en stor möjlighet. Tittar vi här då på tajmingen. 3 miljarder dollar till 10 miljarder dollar. Jag säger inte så mycket mer än så. Jag säger att företaget går från 3 miljarder dollar till 10 miljarder dollar på 6 år. Det här är ett företag som nu drar iväg. Så tajmingen att bygga upp ett nätverk nu. Vi pratar om AgeLock som är ett paradigmskifte. Att lägga din grund nu. Att lägga ner tid och kraft. Bygga upp ett affärssystem, en struktur som har spridits över kanske hela Europa, hela världen ifall du vill det. Och sen när den här guldruschen nu drar igång här. Det finns en möjlighet att göra ett hårt jobb, göra det ordentligt med att kunna förändra ditt liv totalt. Så ta det verkligen och fundera och undersök vad den tajmingen betyder för dig. Vi har ju redan gått igenom det här, vad nu ska ha släppt. Men det som kommer, jag säger bara det som kommer. Vi pratar om personlig utformad näring, personlig utformad hudvård. Att kunna, nu ska jag ta fram så att vi kan se vad en person behöver exakt för personlig hudvård. Så du har din egna kollektion. Och det här är bara att ställa frågan ifall det finns ett intresse av det ute på marknaden. Så att framtiden, det som kommer, det är, ja,
det är wow. Så att, titta på vad det kan betyda för dig. Och tajmingen då här. Den tajming du har i dig själv, det kan ju bara du veta. Vad det är du söker efter. Men ifall du har en längtan, ett driv av att sätta igång något nytt här, någon extra inkomst eller göra någonting större. Så det du har i ryggen är trenderna, samarbetspartnern, produkterna som ingen annan har. Vi ligger 30 år före närmsta konkurrenten. En kompensationsplan som är helt outstanding. Allt det här har du i ryggen. Sen är det upp till dig. Och det är det här som är intressant med den här businessen. Personer som inte lyckas med den här businessen för en gångs skull, och det var det jag älskade. Jag ville ha någonting där ifall det brast så var det på grund av mig. Inte på grund av någon annan omständighet. Jag ville veta att den enda felande länken ska vara mig själv. Det tycker många är tufft. Det är roligare att skylla på andra. Men här är fördelen att det är upp till dig. Det är samma spelplan för alla personer. Vi har samma möjlighet. Det är upp till vad vi vill göra mer än. Och det gillade jag. Och vill vi göra någonting mer i den här affärsmodellen så har vi ett färdigt system. Jag kommer att avsluta med det här nu. Det här är för att svara lite på frågan. För det jag undrade när jag såg det här var, kan jag göra det? Och när jag såg det här systemet, jag förstod okej, det här kan jag lära mig. Ett enkelt duplicerbart system. Och jag förstod ju också, efter en tidsträning kan jag också lära en annan att göra det här systemet. Och då kommer ju den personen kunna lära någon annan så att jag får den här friheten. Att jag har en organisation som växer utan att jag behöver vara på plats när jag har gjort det rätt. Och det här är helt unikt att ha sånt här starkt affärssystem med den här businessen. Så att jag kommer att avsluta här nu. Mitt tips till dig är att ta kontakt med den som bjöd in dig. Och gör, var på personen så att den får öva på att verkligen få dig att förstå vad det här är. För vi behöver utbilda människor i vad den här möjligheten gör för folk. Kan vi utbilda mycket människor så att de själva kan ta ett bildat beslut ifall det här är rätt eller inte för dem själva. Men se till att få den kunskapen du behöver om affärsmöjligheten så du kan ta ett bildat beslut. Och blir det slutet att du kör igång så hoppas jag verkligen vi ses på nästa stora event. Och tack för mig.